Vi kör igång. 1000 kronor bonusköp på extra chili. Extra chili, det är Edvins favorit. Ja, han är så taggad. Vi kommer börja med 1000 kronor bonusköp, sen 2000, 3000, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 000 kronor bonusköp. Om vi ligger plus efter 10 000 så ska vi avsluta med ett 20 000 kronors bonusköp. Bra, chili till folket. Ja, men idag kommer vi vinna. Idag kommer vi vinna, vi har haft riktigt svettigt på senaste. Ja, förlorade typ 4 senaste. Edvin, är det här en bra idé? Det är en jättedålig idé. Det är en skitdålig idé. Och ingen av er borde sätta in 50 000 och spela för det. Inte ens om man har så mycket pengar som Erik har. Men Erik gör ju det här för att vi ska skänka bort pengarna också. Så det är en liten special cause. Bra, Erik. Det här gick åt helvete. Det var första spelet. Oj, ja, det gick fort ändå. Vi får se vad jag landar på. Ja, vi öppnar ett tokback. Vi går upp och kör ett 2000 kronors bonusköp. Dun, dun, dun. Extra chili. Och vi spelar på Risk Casino idag. Vi har satt in 50 000 kronor. Och vi gamblar på den här. Ska vi gambla? Ja, okay. Vi gamblar. Man kan gambla för att få fler spins. Vi gamblar. Vi kan få 12, det är rätt mycket. Kom in, 12, eller 0. Eller grön, 0. grön. Och vi fick 0. Nej! Okej, då kör vi ett 2000 kronors spel till innan vi levlar upp. Okay. Det här blir för svettigt. Ah, det blir ett 2000 kronors till. Men nu behåller vi de här 8 spinsen vi får, eller? Nej, vi får gambla en gång. Okej. Okay. Vi kan inte hålla på så här. Okay. Vi får vinna en gång också. Oj, nu har vi större chans. Ja, alltså, nu kan man gambla. Ja, man kan... Eller va? Aha, nu kan vi inkassera 12. Vi fick 12 på den förra. Nej, då cashar vi våra 12 nu. Så man kan få mer 12 eller 8. Ja, det är eller... en liten slump. Men då kör vi det. Okej, vi spelar på Risk Casino och vi har satt in 50 000 kronor. Vi spelar extra chili och vi vill ha en big win. Och en max win. Ja, och massa multipliers. Massa multipliers och massa chili vill vi ha. Chili. Oj, och white. Det har inte riktigt fan. Oh, det hände något. Ja, det kanske är så man får fler spins där. Det är någon. Ja, vi får fler spins. Feature. Vi får fler spins. Du ser spinsen tickar upp. Så tunnen är väl någon form av skattervariant. Så får man tunnor så får vi mer wilds. Nice. Eller mer spins. Sweet! Good start. Och det är också en sån här, det är en multiplier som växer. Ja. Kom igen nu. Smattra in här. Varje gång man träffar kunga, så får man extra nej. Gånger. Nej. Kom igen. Wild. Det är lite svårt att se på. Smattra på. Smattra på. Och som sagt, det här är en skitdålig idé, så gör inte det här hemma. Vi gör det här för att vi vill få Risk Casino och alla andra kasinos uppmärksamhet och få dem börja tänka mer på välgörenhet. För vi kommer ge bort alla pengar som vi har kvar på kontot. Nej, det blir inte så bra. Vi kommer ge bort alla pengar som vi har kvar på kontot i slutet av den här videon. Så vi spelar inte riktigt för att vinna, för man vinner inte allmänhet. Vi förlorar oftast, så gör inte det här hemma, som sagt. Men det är kul! Men den här gången ska vi inte förlora. Nej, bra känsla nu. Bra känsla. Nästan tre tunnel. Är det bara där nere tunneln kan komma, eller? Ja, det verkar väl kanske som det. Alltså, trots att vi fick en massa extra spins och trots att vi hörde så bränner vi den här totalt. Alltså... Den är iskall. Ja. Ja, det var 600 spänn. Hur råkade jag en vanlig spin där? Eller vad hände? Ja, jag gjorde en vanlig spin. Vi kör 3000 kronor bonusköp på extra chili och vi vill ha big win hos Risk Casino. Kom igen här nu. 8 spins. Nej, vi får gamla en gång då. Vi är gamla en gång. Vi gick ju så bra sist. Sure? Okay. Vi gamla. Kom igen. 12. Nej, men vad fan? Nej, det får bli en 3000 kronor till helt enkelt. 3000 kronor. Kom igen. Tredje gången gilt. Tredje gången gilt.
Jag vågar inte titta. Varför har ni inte börjat snöja? Jo, nu börjar snöja. Kom igen här då. Kom igen då. Vi förtjänar det här faktiskt. Nej men vad är... Ja, det där är sjukt. Okej, det här blir sista försöket på 3000 kronor för att lyckas få en sån där extra spins. Oj, nu har vi lagt 9000 på det här bonusspelet. Ja, det här är blodigt. Hot. Ja, nej. Vi sa från början att vi inte skulle hålla på och försöka gamla till oss fler spins. Ja, sista försöket. Går det inte den här gången så blir det inga mer gamble på den där. Okej, du som tittar, om du vill att vi ska tur nu, klicka på prenumerera. Jag känner att det är det som behövs. Nej, alltså vad? Det här var för att inte tillräckligt många klickade på prenumerera. Ja, det här är sjukt. Nej, det blir inget 3000 kronors bonusspel. Vi får hoppa över det. Det var uppenbarligen ingen tur. Det blir det 3750 istället. Man kan inte ha 4000 kronor. Alltså, vågar vi ens gamla spinsen? Nej, jag kommer inte gamla spinsen. Nej, det går inte. Jag kan inte hålla på gamla spinsen. Det gick uppenbarligen inte bra. Nej, det är en scam bara. Ja, vi cashar här. Inkassera. Yes, då kör vi igång. Starta. Och som sagt, vi kommer ge bort alla pengar som vi har kvar på kontot i slutet av den här videon. Och den här gången gör vi till en organisation som jobbar med att utbilda inom vaccin i fattiga länder. För det finns hög skepsis om vaccin. Vi får ju massa vaccin i Sverige när vi är pyttesmå, men det får man inte i en massa fattiga länder. Och där har de inte så mycket kunskap. Så den här organisationen jobbar med att sprida kunskap, framförallt till mammor, för att få dem att vilja vaccinera sina barn när de är små mot typ mässlingen och väldigt allvarliga vanliga sjukdomar. Och den här organisationen ger även lite pengar till mammor som väljer att vaccinera sina barn för att kunna öka mängden barn som får vaccin, för att inte barn ska dö i en massa sjukdomar som är lätta att undvika. Så det går pengarna till idag, och du kan läsa mer om det i beskrivningen. Och så hoppas vi helt enkelt på lite tur nu, så vi faktiskt får ge bort lite mer pengar också. Ja. För vi har fasen inte haft någon flyt på senaste. Åh, en blå kyl, blå. Va? Någonting låter? Det är Big Queen. Jag vet inte riktigt vad som hände. Eller har vi inga spins kvar? Var det, nej, det var slut där. Men Big Win ändå. Men jag fattar inte ens när vi vann. Nej. Någonting blev bra. Vi gick plus. Oj. Vadå? Den bara... jag fattar inte vad som hände. Det här var, jag var för mycket upp i min story. Jag tror det var sista spinnen. Va? Nej, eller? Det var bara den träffen. Det här, jag fattar ingenting. Big Win. Men det där är bara samma Big Win, antar jag. Någonting träffade vi som uppenbarligen var svinbra. Ja, vi gick plus på det bonusköpet i alla fall. Okej, det blir 5000 kronor i bonusköp. Vi plussade faktiskt på det. Jag fattar inte riktigt vad som hände. Men plus på den i alla fall. Vi började med 50 000. Vi har 32 000 på kontot. Efter en massa meningslösa... Bättre för att få flyt. Kom igen, 12 spins nu då. 8. Alltså, gamblen i mig vill prova det här. Jag känner alltså, någon gång Erik! Här lyckas. Kom igen nu, Edwin. Kom igen. Tryck på prenumerera så vi får tur. Prenumerera så vi får tur. Vi behöver den. Vi behöver den. Ja! Tack du som klickade på prenumerera. Du är dagens hjälte. Nej, det går inte. Vi kan inte pissa på dem som klickade på prenumerera. Nej. Det här, okej. Okay. Då har vi 12 spins på ett 5000 kronors bonusspel på extra chili. Nu kör vi. Och börja bra. Vi vill ha så många träffar som möjligt, för då blir det multiplier. Multiplier. Och du som tittar, lyssna på det här nu, för det här är riktigt viktigt. För det enda som egentligen spelar riktigt stor roll när du ska kunna vinna, eller om du vill öka din chans att vinna på kasino, det är hur stor vinstmarginal varje kasino har ställt in på sitt spel. För kasinorna kan själva styra vinstmarginalen på massor av olika slots. Inte just på extra chili dock, det är lite kul. Alla kasinon har samma vinstmarginal på extra chili. Den ligger på, fusklapp, 3,59% marginal har alla kasinon på... Där måste jag... Kom igen, in med en tunna till då. In med en tunna. Nej! Nej, men en big win. Big win. Det där klirrljudet låter som att det är så här... Som en error typ. Game over. Ja, jag får prata mer om vinstmarginaler strax här. För nu är jag nyfiken på hur det går. Det var ett 5000 kronors bonusspel. Det där var 2,8. Och vi har en 4x multiplier med... Kom igen, wild. In med en 10 då. 10. In med en 10 där. Nej! Oh, ett tunna till. Nej. Kom igen här nu då, sista, vi har 4 spins kvar. Wild, där. Den där är svår alltså. Jo men den går ju till höger här nu. Där, knäckt. Så, fint. Och en kung där uppifrån då.
Oh, jo, niorna. Alltså det är lurigt att hålla koll på allting här. Nej, den där blir svår. Men vi har fyra spins kvar. Fyra spins kvar. Jag ska prata mer om vinstmarginal alldeles strax. För nu är jag taggad. Nej! Jag skulle ha haft en chili där ju. Knäktarna. Nej! Sista, kom igen här nu då. Last spin. Nej. 7500 kronors bonusköp. Kör igång direkt. Vi kör igång direkt. Ska gamla. Alltså Erik, ska du verkligen det? Nej. Jag fegar ur. Alla minns en fegis brukar man säga. Ja, exakt. Jo, som sagt, vinstmarginalen på varje spel, det är det som spelar störst roll. Och alla kasinon har samma vinstmarginal plus extra chili. Men tittar du på till exempel Book of Dead, som är ett av de vanligaste spelen och populärast, så har Voodoo Dreams ställt in sin vinstmarginal på 12,75%. Oh! Medan Prank Casino till exempel har ställt in sin vinstmarginal på bara 3,59%. Så du kommer alltså förlora dina pengar nästan fyra gånger snabbare om du spelar på Voodoo Dreams än om du spelar på Prank Casino. För att Voodoo Dreams har skruvat upp sin egen vinstmarginal så högt. Det är sjukt. Så det är helt sjukt. Så det är mycket, mycket bättre att spela Voodoo Dreams på Prank än att spela den på Voodoo Dreams. Och vi har gjort såna här lister på... Alltså det här går inget bra. Sittet kom igen då. Nej. Hur kan de vara så här kalla? Ja, vi har gjort såna här lister på typ alla spel. Så vill du veta hur det går? Jag ska bara dra igång ett spel till. Kom igen här nu. Så vi har gjort såna här lister så du kan se precis hur mycket vinstmarginal varje kasino har ställt in på varje spel i Sverige. Så om du vill veta till exempel Book of Dead så... Kommentera om ni tycker vi ska hålla på och gambla ofta eller inte. Ska vi gambla? Ska vi gambla? Jag kommentera. Vi gamblar. Jag har ju haft sån jävla otur. Alltså den här funktionen ska inte finnas. Den är skit rolig. Kom igen här nu då. Kom igen här nu då. Ja! Fan vad fint! Jag gillar den här funktionen. Igen. Nej, det går inte. Jag är för feg. Men då har vi 12 spins. Det är väl rätt bra. 12 spins. Och som sagt, vill du veta spelen Book of Dead, vilken vinstmarginal alla har i Sverige? Googla great.com Book of Dead så kan du hitta alla kasinon i Sverige och deras vinstmarginal där. Och du kan göra det. Great.com Starburst eller great.com Gonzo's Quest. Vilket spel du än vill så har vi gjort sådana listor och håller på att göra det här för alla olika spel som finns. För att du ska kunna öka dina vinstchanser. Och slippa behöva gå in och läsa allas terms and conditions och whatever. Så att in och kolla. Gör inte bort det när du spelar och spelar på ett kasino som har jättedåliga vinstchanser. Oh, den där är fin. Kom igen nu. Oh, tia. Eller spela inte alls kan man också göra. Ja, eller spela inte alls. Det är en skitdålig idé. Men om du ska spela, spela åtminstone där du har högre vinstchans. Nej, men den där var elak. Ja. Fem kvar. Alltså, vi har... Oh, chili. Och vi skulle ha haft en blå där i mitten så hade den suttit fint. Nior, wild, så nior. Kom igen, S i mitten. Oh, wild. Nej, den ligger fel. Kom igen här nu då. Wild. Fyra spins kvar. Nej. Efter det här blir sista rundan. Ja. Ja, vi har mycket pengar att ta ikapp. Kom igen nu. Nej! Sista spinnen här nu. Nej. Alltså, va? Ja, det blir sista bonusrundan. 10 000 kronor på extra chili. Vi spelar Risk Casino. Nu vill vi ha en big win. Max och vi vill ha en big win. En max win. Vi spelar extra chili slott. Vår 8 spins bara, men det vi får nästan ta dem. Ja, vi kan inte gamla på sista, det går faktiskt inte. Vi... Kan vi det? kan vi det? Alltså den är livsfarlig den här funktionen. Kan vi det? Hur mycket pengar har vi kvar? 13. Nej, vi kan inte, det går inte. Nej, alltså det går inte. Det går inte.
Vi kör igång. 8 spins. Extra chili slott. Vi vill ha en big win. Åh, kom igen, in med tunnan. Snälla tunnan, vi behöver tunnan. Nej. Jo, nej. Okay. Det finns hopp. En knäckt på tvåan. Knäckt på tvåan. Nej. Kom igen nu, tunnor. Oh, wild. Dubbla tunnor. Tunnor och 10 på tvåan. Eller 9 på trean. Ja, 9 på trean. Wild. Chili första. Kom igen, chili första. Snälla chili. Snälla chili. Nej, fel chili. Vi skulle vara tydligare. Ja, det var vårt fel. Kom igen, sista. Oh, jävlar vad chili. Men det hjälpte inte. Knäktar. Oj. 4 spins kvar. Och vi har vi hade ju 4 knäktar. Såg jag fel. Någon var kanske en chili. Kom igen, 2 sista spin. Nej men. Kom igen nu då. 2 spins. Alltså det här var ett... Sista spinnen. Driver dem. Alltså. Klicka här istället. Får du se oss vinna stort i Sakura Fortune. Det är en av mina favoritvideos. Och jag behöver lite stöd just nu för det där var tungt. Ja, men alla pengar som är kvar kommer ges bort. Hejdå. Hejdå.